Varför hatar män kvinnor som älskar dem? En författaruppläsning av Eva Russ. Förord. Som vanligt åkte jag långt bort för att slutföra arbetet med min bok. Till min älskade ö Aruba i holländska Västindien. Medan jag satt där och skrev blev jag vittne till en småbarnsfamiljs sätt att hantera och uppfostra sina barn. Där fanns en mamma och en pappa och två små pojkar. Jag skulle tro att pojkarna var drygt 1 och 3 år gamla. Mamman verkade av de första intrycken att döma då jag såg familjen tillsammans i matsalen på morgonen vara oerhört omtänksam. Hon bredde och langade mackor, hällde upp juice och frågade hela tiden om de ville ha mer att äta. Hon såg alltså till att barnen fick sina basala behov för överlevnad tillgodosedda. Att de fick mat. Men jag noterade också att varken den lille eller den store pojken fick spilla på sig för mamman. Vilket inte var så enkelt att se till eftersom de ju var småbarn så självklart dräller och spiller. Så fort de första dropparna av yoghurt började rinna ur mungipan på en av dem var mamman där med sitt finger. Först på den ena pojken, sen på den andra. Så åt hon upp det geggiga. Wow, tänkte jag. Hon ser verkligen sina barn. Jag minns att jag tänkte en snabb tanke om att småpojkarna knappt hann stoppa in maten i munnen innan mamman var där och snyggade till dem. Hon gav ett oerhört effektivt intryck, ständigt igång med sina pojkar. Pappan spelade en betydligt mer undanskymd roll. Han var inte alls så engagerad i pojkarna som mamman var. Fick kanske inte, tänkte jag. Eller så visste han inte hur han skulle ta för sig. En dag då jag satt inne och skrev tittade jag ut genom mitt fönster och såg då familjen sitta i solstolar nere på stranden. Den store pojken tog lite sand i sin spade och gick fram till lillebrodern och hällde det på hans huvud. Lillebrorsan reagerade inte ens. Mamman såg det och var omgående där och hötte med fingret mot den store som började gråta av tillsägningen. Så långt var allt normalt. Föräldrarna lärde treåringen rätt och fel. Och på så sätt grundläggs det lilla barnets moraluppfattning. Så ska man inte göra. Bra, tänkte jag. Men sen. När pojkarna fortsätter att leka med varandra tar det plötsligt hus i helsike. Mamman rusar upp ur solstolen, tar en hink och fyller den helt med sand. Sen springer hon fram till den store pojken och häller hela hinken över hans huvud bakifrån. Han får sand i ögonen och munnen. Och när han börjar gråta förtvivlat, luggar mamman honom i håret och knuffar honom med ena knäet ner mot vattnet. Som om han måste tvätta av sig den sand hon hällt över honom. Jag blev chockad av att bevittna denna scen. Jag kunde inte låta bli att tänka. Hur ska det gå med denna lille pojkes känslomässiga utveckling till en vuxen man? Jag har ett litet barnbarn som nu är drygt 2 år. Hans mamma, min dotter och han tittade hastigt in en dag då jag satt och skrev på boken. Just då hade lilla Benjamin lärt sig att ropa högt. Han kunde låta som en siren. Han ville visa mig hur duktig han var på att ropa "Åh!" riktigt högt. Så han fick göra det om och om igen och jag applåderade förstås. Det som var så fantastiskt att se var min dotters och mitt barnbarns samspel. Benjamin ställde sig framför sin mamma som satt på en stol, höll om hennes knän, tittade på mig och ropade högt "Åh!" i några sekunder. Sen dök han ner i sin mammas knä och var tyst. Så reste han sig upp igen och ropade. Då ropade min dotter lika högt på samma gång. Det var kanske någon sekunds fördröjning. Men det lät som om de åade samtidigt och slutade samtidigt. Det som jag hörde och såg var ett fantastiskt intonande växelspel mellan mor och barn. De var lyhörda båda två. De kände av varandra. De dansade i samma takt med sina röster och tystnader. De skrattade tillsammans.